din forskning går ju mycket kring det här ordet resiliens, ja. Vad det är för någonting. Ja, jag är professor i resiliensgeografi, jag tror jag är den första i världen. Jag hittar på det själv. Ja, men det är bra, då kan man bli först. Ja. Det är ett bra tips. Jag hitta forskar, på en obegriplig ja, titel så kan du bli första professor. Ja, jag tittar väldigt mycket på sambandet mellan liksom humangeografi och miljögeografi. Och det som länken däremellan. Och jag är väldigt intresserad av att förstå mer vad resiliens betyder. Men hur man kan använda det som begrepp för att förbättra saker i världen. Om man säger så. Och för att få in mer förståelse runt komplexa system. Och att det finns mycket nyanser och komplexitet i världen. Och försöka få in det beslutsfattande också. Mer det är det man känner, den här förvirringen. Att forskarna pratar om att allting sitter ihop och man drar där så rör det sig där och man vrider där så sprutar det där och hur i all världen. Och då tänker ni som jobbar med resiliens att det är ett sätt att liksom stärka då upp de här systemen. Ja, och är det ett sätt att se det? Ja, jag tror det. Och lite som ett tankesätt för att få forska på kopplingarna i sig själva. Mm. Och det var ju väl ganska radikalt tänkande för 20-30 år sedan. Och det har väl blivit mer mainstream nu med resilienstänkande. Det finns ju också problem med det då, för det tas ju upp på olika sätt av olika organisationer. Och på, det finns väldigt mycket olika förståelse för vad det betyder och kan användas på olika sätt. Så jag tycker att vi måste fortsätta forska på det och bygga upp nya förståelser. Jätteintressant. Välkommen hit. Tack så mycket.